Hej. Hej. Om vi börjar med samma fråga som vi ställer till politikerna. Är journalister tillräckligt, och det är ett viktigt ord, tillräckligt noga med att med faktabaserade och källkritiska underlag i sitt arbete? Vi kan alltid bli bättre. Och jag tror att det är själva utgångspunkten som man alltid måste ha. Men igår så var jag på rapportredaktionen hela dagen. Jag satt på stolen bredvid Katarina Sandström med Mats Knutsson alldeles bredvid. Och den vanligaste frågan som ställdes hela den dagen, det var just, hur vet du det? Fast vi nöjer oss inte med det. För att om du säger att du vet någonting till en journalist, så kollar vi i efterhand om det stämmer. Så vi går inte bara på vad du säger. Vi går så ofta vi kan tillbaka till källorna. Och när jag funderar över journalistik och vad journalistikens roll är och jobb är, vad det är att vara journalist, så brukar jag tänka på en sak som Carl Bernstein, en väldigt välkänd journalist som var en av dem som avslöjade Watergate-skandalen. Han formulerade det så här när han skulle säga vad journalistik är. Då sa han att journalistik, det handlar om to seek the best obtainable version of the truth. Alltså, om du ska översätta det då? Journalistik handlar om att ärligt försöka söka och försöka komma så nära sanningen som det bara går. Och att ha ett väldigt ärligt uppsåt till det, som är oberoende, som inte är kopplad till inga politiska hänsyn, inga hänsyn till kommersiella intressen, till företag, utan ärligt seek the best obtainable version of the truth. Och hur gör man då som ett valår som detta, när ni har massa partipolitiska program att jobba med? Är ni noga med hur de använder faktbaserade och källkritiska underlag? Alltså, nu pratar jag om partiernas valmanifest. Ja, men journalister jobbar ju som bara den ett valår. Det är ju viktigare än någonsin att hela tiden försöka kolla. Vad är det som stämmer? Vad är det inte som stämmer? Vad har du för källor till det här? Och då har man ju i till exempel en partiledarutfrågning väldigt kunniga utfrågare som står där, som har läst på i förväg. Men det är klart att när man står där och får uppgifter kastade mot sig, så är det inte alltid man kanske kan genomskåda det mitt i stunden. Och då gör vi kollar efteråt. Och hur gör ni det? När ni väl har gjort kollen, hur följer ni upp det? Vi berättar om det såklart. Vi berättar transparent och öppet. Det här, men ser att det har varit en partiledardebatt och sen så ser ni att men det där och det där och det där stämde inte. Hur tar ni det till nästa debatt då och konfronterar dem, eller hur går det till? Vi väntar inte till debatt. Nej? Vi springer efter dem och säger, men du sa det här, det stämde inte, vad menar du egentligen? Aha. Så att vi går tillbaka. Och sen försöker vi också samla, när vi har gått till botten och sett att de här uppgifterna stämmer inte, så försöker vi samla det här. Det finns förstås i tv-programmen, det finns på vår nyhetssajt. Men sen i år så har vi är på väg att starta en sajt tillsammans med flera andra medieföretag. Med Sveriges Radio, med Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet. Vi kommer göra helt oberoende granskningar. Vi kommer samla dem på samma sajt så att det är lättare att hitta den. Och som förebild så har vi sajter som man tidigare gjort i Frankrike, Crosscheck, och i Norge faktiskt. Och vi har faktiskt använt det norska namnet i Sverige också. Så den sajten kommer att heta faktiskt.se och kommer komma igång här senare i april. Ja, jag tänker att det här är väl en reaktion på alla sociala medier. Många har inte tidningar idag, de kanske inte ens har en tv. De har sina slutna grupper på Facebook där kanske samma personer eller som har samma åsikter där då den här sanningen, när deras alternativa fakta eller deras sanning florerar hela tiden. Hur stor är risken, skulle du säga, att förvrängda nativa fakta och falska nyheter tar sig in i nyhetsflödet? Det är klart att den finns. Den finns hela tiden. Och det är därför just vi ställer den där frågan både till dem som vi intervjuar, hur vet du det? Och sen går vi tillbaka och kollar. Stämde det som vi fick veta? Och det jobbet är viktigare än någonsin idag. Gäller detta bara SVT eller gäller det överlag, skulle du säga? Nej, men det finns ju som ett ideal för alla journalister. Ja. Det gör det ju. Sen är vi mer eller mindre duktiga på det. Men det finns som ett ideal för alla journalister. Säpo har ju varnat för att främmande makt kan komma att försöka påverka opinionen i olika sakfrågor inför valet. Hur skyddar sig SVT ifrån det?
Jag ska säga att vi gör som någonstans som vi alltid har gjort, för det går tillbaka till kärnan i journalistiken som är det främsta skyddet om det handlar om genomskåda desinformation oavsett vem det är som är avsändaren. Och det är att faktiskt gå in, att envist hålla fast vid att kolla fakta, att ställa kritiska frågor, att vara envis med det, att inte ge sig. Då skulle man väl då ta pendeln ända bort hit och man säger så här, finns det någon risk med att vara för källkritisk eller faktabaserad? Finns det någonting som, ja, men som skulle vara negativt med det? Jag tror inte att det finns någon risk att man alldeles för mycket försöker närma sig sanningen eller närma sig fakta. Möjligtvis att man uppfattas som lite jobbig på vägen, att man liksom inte nöjer sig. Men det är faktiskt journalistikens jobb att inte nöja sig förrän man har försökt komma ända in i roten. Ja. Jag berättade för dig igår att jag jobbade på SVT för några år sedan och då hade Eva Hamilton ett tal där hon berättade om att alla programledare på SVT ska synas mer i rytan, det ska ha en rotation, så sportjournalister ska gå till olika program och allt för att få den här, som jag tolkade det, vet jag inte om det var hon menade, men att man ska skapa en relation till sin publik och därmed få mer tittare. Men det innebär ju också att en programledare kan komma från sportstudion in i nyhetssoffan och sätter sig med en politiker. Är det ett problem att en sportjournalist för en politisk diskussion med någon i kanske sakfrågor som personen inte riktigt kan? Det beror ju på vad det är för typ av fråga, men jag tror generellt sett att man ska ställa frågorna på de områden man kan. Sen är det ju svårt att vara journalist, för du ska ju klara av att ställa frågor om väldigt många olika områden, men vi jobbar ju med att man ska få lära sig ett område på riktigt, på djupet. Det ska vara jobbigt att möta Mats Knutsson som politiker. Jag tänkte ju säga Mats Knutsson, ja, men han har man väl förtroende för, man tänker att den där mannen, han kan sin skit så att säga. Precis som ja. André Pops kan vara jobbig att möta om du är idrottare. Ja, men om André Pops då inte kanske besitter ens en promille av vad Mats Knutsson och ändå ska sitta och ställa frågor till en politiker nu ett valår. Behöver man inte kräva mycket av André Pops då, att han ska läsa på? Man ska alltid kräva mycket av journalister, men framförallt så har ju den som är programledare, oavsett vilken fråga det är, har den ju många journalister som hjälper till. Den har ju en hel redaktion i bakgrunden. När vi står här så jobbar ju flera hundra journalister på SVT just nu med att ta fram vad som är viktigast i Sverige och världen idag. Just nu så tror jag det är uppenbart att väldigt många jobbar med det som händer i Syrien. Jag vill bara ställa en avslutande fråga och det handlar om, eftersom det är valår, hur arbetar SVT för att vi då, folket, ska kunna göra väl underbyggda val när vi ska rösta den 9 september? Vi är envisa och vi kommer inte släppa. Vi kommer inte släppa taget, utan vi kommer ställa frågan, hur vet du det? Och vi kommer kolla om det du säger stämmer. Tack så mycket. Hanna Stjärne. Tack, Hanna.